Du kan få en bra ställning till din iPad av en papplåda. Om du inte hittar kameraappen, dra då fram balken från nedre kanten. Du hittar kameraappen till höger. Du kan växla mellan främre och bakre kameran så här. Du kan välja kameraläge här och vi väljer video. Starta med röda knappen och tidräknaren visar att inbandningen är igång. Alla bilder och videor hamnar i galleriet och du kommer dit genom att trycka på miniatyrbilden. Här kan du öppna en video och ändra på den. Du kan till exempel förkorta videon i början och slutet. Om du sparar som ett nytt klipp har du kvar den ursprungliga. iPaden har en bra kamera som förstorar väldigt mycket, så du kan använda iPaden som ett förstoringsglas. Det här är också ett bra sätt att visa väldigt små föremål åt eleverna.